Alltså, ända sedan jag var liten så har jag älskat de här Looney Tunes, Snurre Sprätt och alla de här. Och en grej som alltid var fascinerande för mig, det var ju det här när de kunde flytta på ett hål. Och då tänkte jag att, tänk om man kunde göra det, men ja, kan man göra det fast utan kameratryck eller som tecknad figur? Låt oss testa. Ja, kan man flytta ett hål och kan man göra det utan kameratryck? Och jag lovar, 100%. Absolut inga kameratryck i det ni ser nu här. Så det är bara att välja ut vilket kort som helst. Det är ett hål i kortet så att säga. Så därför har jag tagit med en The Fine Little Hole Maker. Och jag ska bara sätta ett så här kirurgiskt fint hål här uppe i hörnet. Här. Så där, ungefär precis där blir det jättebra. Titta där. Se, okej. Hoppas ni nu att ni kan se hålet. Okej. Ni ser hålet. Och då är frågan det. Kan man då flytta det hålet? Kan man kunna ta i det här? Bara så här. Ah! Och kan man flytta det? Och sätta det på den sidan? Tänker ni? Kan man flytta det hålet också? Självklart kan man göra det. Man kan ta det lilla hålet där. Så kan man sätta den längst ner i hörnet där istället. Wow! Det är ju sjukt! Och kan man ta det här lilla hålet och sätta den kanske på den sidan också så att jag har satt det i alla fyra hörnen. Ja. Och till slut, varför inte göra som de gör i att man tar det lilla hålet så här och sen tar man det bara lägger det rakt i kameran och då försvinner allting. Wow.